Jeg stikker hjemover til Norge I dag. Egentlig bare begynte anledningen å takke for meg. Jeg må si at det har vært meget, meget inspirerende for meg selv å være med. Gjestfriheten deres, jeg visste at de skulle noe fra gjestfrihet, men måten dere har tatt meg mot på. Dere spillere, de sa gode, og det har fått lov til å være med på innsiden, har vært en kjempeerfaring på mitt rettår. Jeg har stor pris på det. Kjempepokaler. Dere en fantastisk bra gjeng, og resultatene har vært like som vi kanskje hadde håpet på, men likevel så har det vært et samhold I den gruppa som har vært, vært helt unikt. Dere har sikkert lært dere å kjenne meg at jeg blir ganske engasjert, jeg ganske opptatt av hver enkelt individs rolle I et kollektiv. Det sånn jeg på en måte kom meg fram I fotballverden. Jeg var ikke nødvendigvis den som kunne slenge meg mest til høyre, eller best til venstre, eller mest I feltet, men jeg var en organisator. En strateg som stod bak det, og vil ha minst mulig å gjøre. Jeg skal prate med Adrian etterpå. Jeg synes... Jeg håper han har hatt litt lærdom av mine erfaringer. Jeg håper dere har hatt litt lærdom av det. Og så ønsker jeg selvfølgelig lykke til I morgen. Og så håper jeg at vi treffes igjen. Det har I hvert fall vært utrolig kjekt å ta med litt av de erfaringene dere får her. Dere har vært med å representere. Dere må være stolte av det. Altså, det landskamper vi snakker om. Ta med det hjemme I klubbhverdagen. Dere I forskjellige aldre. Unge, gamle, men litt den der ansvar for egen læring, egen utvikling. Og ikke minst når du går på banen, ta ansvar for din rolle I kollektivet. Hvis alle gjør det, så... Jeg tror jeg faktisk dere har blitt enda bedre på. Og takk for meg. Det har vært en fornøyelse. Sista passet med Thomas Myhre med I staben. Vad har han betytt under veckan? Ja, han har betytt enormt. Han har erfaring och har varit med på det här gamet ganska länge. Och måten han kommunicerar med spelarna är väldigt unik. Jag har lärt väldigt mycket. Spelarna har lärt mycket. Och speciellt våra keeper har lärt mycket. Så... Det är stor tack till Jan Thomas att han kunde vara med oss den här veckan. Finns det något exempel på något litet man har lärt sig? Nej, det går på mycket på det han jobbar mycket med kommunikation, det här med att liksom snacka med varandra och speciellt från bakerste led och framöver att man är med I hela kampen, att man hela tiden kommunicerar och ger klara meddelanden så att man hjälper varandra till att ut lite extra. Hur ser du på turneringen som varit? Är ni nöjda eller besvikna? Vi är nöjda. Vi ser att vi spelade sån okej de två första kamperna, men det problemet var att vi inte hade möjlighet att vara samman för turneringen och efter värst så ser vi att vi blir bättre och bättre och förhoppningsvis att vi klarar att spela en god match imorgon att vi får med oss 3 poäng så då har vi 2 tap och 2 segrar hvis vi klarar det och det måste vi vara gott förnöjd med. Hur viktigt är det att vinna imorgon? Ja, det är viktigt för självtilliten och det arbetet framöver I tid för vi jobbar ju framöver och satsar på att vara med I EM nästa år och förhoppningsvis andra mästerskap som går I åren framöver och Guttan ser att det att jobba över tid ger resultat och att vi blir motiverade till att vara med på detta nästa gång också. Stort lycka till. Tack för det.